Ja. Vi kommer till jobbet vid 8. Vi sätter oss och loggar in. Sen sitter vi gott och tänker så smått i våra stolar av skinn. Sen mejlar vi lite och skriver ett förskottsuttag lite glatt. För att kunna njuta vår tjänsteförmån, att lägga vår möda på att kompa, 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 kompa. Till sista juni vi kompa. Sen tar vi semester i veckorna 7 som ackumulerat som måste tas nu. Så vi kompa, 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 kompa. Vi gör hela livet så lätt att älgarna skjuta och vila och njuta, för det är en lagstadgad rätt. Kompa, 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 kompa. Vi undrar hur vi ska hinna att kompa vårt berg som vi har råkat få. För att hinna med får vi jobba som två. Vi får kompa, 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 kompa. För visst är väl detta ett kneg, att trixa och dila för att hinna vila. Då måste man vara strateg. Vi sitter på rummet och hukar och väsna så lite vi kan. Och hur vi än gör får vi ingenting gjort, trots att vi jobbar så fort. Sen snackar vi länge och gärna om resor i tjänsten vi gjort, om mässor och möten och kurser och om traktamente på avlägsen ort. Kompa, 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 kompa. Hela vårt liv ska vi kompa. Vi lyfter vår lön med en sniken min, men njuter av kompledighet med ett flin. Så vi kompa, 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 kompa. Det gör hela livet så lätt att trixa och dila för att kunna vila, för det är en lagstadgad rätt. Trevlig helg. Ja, just det.